Man brukar säga att bakom varje framgångsrik man så är det en stark kvinna. Och jag skulle vilja säga att bakom varje framgångsrik artist så finns det ju en människa. Och när jag satt där mitt i musiken så kände jag bara wow, det här är ju livet. Elorgeln, den stod där med locket på och det var låst. Och gitarren, den hängde där på väggen på ett speciellt sätt så att han kunde se om jag hade rört den. För det fick jag inte. Ingen av oss syskon fick spela. Men pappa, han spelade för glatta livet. Och sen in i musikaffären och där var ju min musiklärare då. Och han visade mig den här gitarren och jag liksom satte mig där och wow, nu ska den bli min. Och så ser jag hur han går liksom där och går fram och så här, låser dörren till affären. Och så vänder han den här skylten till stängt. På något sätt så lägger han armen om mig lite. Lyfter han över mig i sitt knä och börjar kyssa mig. Och då fick jag fullständig panik. Och han blir lite irriterad över det där och säger typ att ska du ha den här gitarren eller? Ja, det ska jag. Det var enda anledningen till att jag kom faktiskt.